Ja, nu har jag sett den. Nu ser jag den. Venuspassagen. Det är majestätiskt. Det får den att... Det känns som att... Det känns lite grann som att planeten inte är så långt borta. Men nog fan är den långt borta alltså. Och nog fan är det ljust. Jävlar alltså. Tyvärr att jag tog med det stora sömn. Ja.